Qua erano? Du kommer från Vetlanda imorgon. Det är fortsatt underhållningen med en sång som vi kallar för T-shirt of the day. Mangel, hur kom du in? Är det gratis nu? Nej. Får lugna ner oss en smula. Jag inte det! Mangel! Det här är så nära... Mangel! ...en ballad som begärna på... Mangel! Varsågoda. Mangel!
Okej, okay, tack en gång. Det var en gammal demo, låt mig köra det här. På gamla demo spelade jag runt på sätt finsta åtta, 200 kväll. 20 spänn, 60 åtta. Ahe. För att vi ska stena till lite så tänkte jag att vi skulle ta och bryta trenden och köra en snabb låt. Den här låten handlar om att man ska vara snäll mot pojkar som forced into shellfire. Låten heter Homophobic Gay Bashers Fuck Off. Vi börjar närma oss slutet på vårt lilla set här ikväll. Och det gör vi med ett hardcore epos vid namn Desperate Times. Vi spelar på vår demo till lika och CD:n för den delen också. Okej, varsågoda. Desperate Times.
Det var skitkul att spela här. Tack för oss. Birthday coming up next. Vi heter The Get Up and Goers. Tack för oss. Är det Oscar nu? Är det Oscar nu eller? Jag vet inte. Men vänta. Det här var skit.